Nu står vi här med Kajsa Ekis Ekman som deltog i seminariet Livmoder till salu om ett feministiskt nej till surrogatmödraskap som vi har arrangerat här i Almedalen. Hur tyckte du att seminariet gick, Kajsa? Jag tycker det gick väldigt bra. Det var ju politiker där från olika partier och jag tyckte att den starkaste tendensen var ju de som var emot surrogatmödraskap. Och de som var för tycker jag var ganska vaga och sa mest att de ville ha en utredning och att man skulle samla kunskap och sen får man se. Men jag hörde inte någon som tog ett ställningstagande för surrogatmödraskap och försvarade det. Och det vet jag inte om det beror på att det var ni som arrangörer och kanske då att man liksom inte riktigt talar om varför man är för surrogatmödraskap. Men jag tycker att tendensen har ju svängt från att i stort sett alla partier var för det här. Det var inga problem med det. Man tyckte att det här är ju bara liksom en modern reform som ska hastas igenom. Och det är väl inget särskilt kontroversiellt. Till att man mer och mer börjar se problemen med det här. Och man har tagit upp det som att det är en kvinnofråga. Det har ju svängt liksom från att det har varit bara en HBT-fråga till att det har blivit en kvinnofråga. Att det handlar om kvinnors kroppar. Och varför är det viktigt att Roxy-lobbyn fortsätter driva det här motståndet? Jag tror att om man tittar på de reformer som har gjorts, alltså de kvinnoreformer, de feministiska reformer som har gjorts, så har det ju behövts en bred kvinnorörelse för att driva igenom dem. Därför att man kan ju tro att vi har kommit väldigt långt, att feminismen har en stark ställning i Sverige, men jag tycker att för varje ny fråga så bevisas ju det att det går inte av sig självt. Man behöver alltid en stark feministisk rörelse som driver på. Och det kan man se just i det här fallet med surrogatmödraskap, att innan det började debatteras av kvinnorörelsen så hade vi bara organisationer för surrogatmödraskap. Vi hade surrogat.nu, det är den här föreningen för surrogatmödraskap, och vi hade RFSL. Det fanns ingen som var emot. Och nu börjar vi se att när kvinnorörelsen börjar vakna och trycka på det här så får vi en helt annan debatt.